Föremålet jag jobbar med är en urboett. Det gavs till drottning Kristina utav ambassadören Magnus Gabriel de la Gardie. Det är målat utav fransmannen Pierre Signac, som då sen blev hovmålare här på Stockholms slott. Föremålet har fantastiska emaljmålningar och dessutom små deviser på latin. En gång var det prytt utav, det sägs, 586 diamanter. Men det är lite osäkert, det beror på vilken källa man läser. Jag som har hanterat det här föremålet heter Kristina Forsström och jobbar på Kungliga husgerådskammaren som konservator.